han siktar på det högsta taket som jag gör. Hej! Han är bakom dig! Nicka honom! Han har en shotgun. Han har ammo! Han hoppade ner med mig, han hoppade ner med mig. Hjälp, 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 hjälp. Kom här, kom här! Han downar oss inte. Höger. Där är han spolare, han gömde dig. Jag är knockad. Det är inte hans spolare, det är inte hans spolare. Nej, jag märkte det! De är inne i det här huset. Kryper du, varför så kryper du undan? De är inne i huset, de är inne i huset. Nu har du ju läge att rässa mig, hörru. Jag bara, jaha, springer bara förbi mig. Skiter du mig? Surprise, motherfucker! Akta, akta, akta! Det är för lätt.